j'avais son mec musique. J'ai son silage cycle. Une artille son silage cycle. Là, il s'en est ce cycle. Lära vuxna cykla. Det är lätt att ta för givet för att alla kan cykla. Men det finns faktiskt många vuxna som inte kan. Den största gruppen är utlandsfödda kvinnor som inte fått möjlighet att lära sig på grund av kulturella normer, klassfrågor eller även lagar i deras hemländer. Runt om i landet finns kurser som utbildar vuxna att cykla. De flesta klarar av att börja cykla rätt snabbt. Bara de har övervunnit sin första rädsla. Först övas på att kunna hålla balansen på cykeln. Sedan att kunna trampa och bromsa. Det är också viktigt att själv kunna ta hand om den egna cykeln. Att bli en riktig cyklist. Många som lär sig cykla i vuxen ålder gör det för att kunna bli mer självständiga och transportera sig billigt och snabbt. Eller för att kunna cykla till jobbet eller med sina barn. För vissa är det bara för lärandets skull. Nu kan jag, det är en dröm som blir verklighet. En frihet som länge varit minskad. Så det lär sig